1148 i matte 1A och 1159 i matte 1B och matte 1BC. Vux. Ska vi se. Vilket samband finns mellan begreppen tiondel och hundradel? Och vi kan titta på tallinje igen som vi hade innan. Och sen en till. Så får vi. Nej, inte exakt, men åtminstone ni får. Till exempel här nu då. Jag skriver här. 0 där. Jag skriver också 0 där. Sen här ser vi 1 där. Sen har vi 1 där. Precis. Och här ser vi att det är en tiondel. Så 0,1 där. Och här ser vi 0,01. Hundradel alltså. Det betyder 10 stycken sådana. Så finns på plats i den här. I den här. 10 stycken sådana små. Finns på plats. Så 10 stycken hundradel. Hundradelar. Motsvarar en tiondel. Så, det där är samband. Så varje gång ni tänker på det, det finns 10. Och naturligtvis 10 stycken tusendelar motsvarar en hundradel. Så ni förstår att det handlar om 10 stycken hela tiden.